Tjena! Vi är här i Stockholm på Elgiganten och med mig har jag... Nej men, hallå där! Se där ja! Just det, vi har en hälsning, du och jag. Okay. Är du med? Nästan. Tjena! Oj, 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 där har vi den. Ja, där har vi den. Vad gör du här idag? Jo. Nej men du vet alltså långa resan från Göteborg va? Ja, det är kul att säga. Fem plus timmar, försenat tåg. Och ändå mår man så bra. Det är du alltid glad. Vet du varför? Varför? Får jag hänga med dig då? Ja, det är vi glada för. Vi ska göra någonting som heter en liten skattjakt. Jasså, det gillar man ju ändå. Ja, det är skattjakt. Alltså grejen är, det blir ju lite av en barndomsdröm. Ja, det är det. Elgiganten gillar man som liten, går runt på och så skattjakt på det. Det är helt klass. Man får med mening villa sig bort. Ja, men precis. I butiken. Precis. Vi måste cut där, för jag har glömt helt vad vi ska snacka om. Om du ser hela butiken här ute över. Mm. Vi ska ha en liten tävling. Och det vill säga att vi har 5 Xbox All Access-spel som vi ska hitta. Ja. Så du kommer tävla mot 3 andra. Av att vara snabbast. Så. Och detta är ett samarbete med Xbox All Access och Elgiganten. Men hur tror du att dina chanser ställer sig? Är du snabb? Ja, alltså, så här, jag skulle ändå vilja utse mig till Göteborgs, en av Göteborgs snabbaste 100 meters löpare. Det är väldigt modigt. Du har ju min hjälp. Kan vi fuska? Fuska blir lite svårt, alltså men jag ska ärligt, jag är inte jättebra på detta. Jag var ju liksom den typen som när jag inte hittade mina grejer så skrek jag på mamma. Du köpte en ny. Ja, nej, jag skrek på mamma. Mamma, mamma kommer att hitta det. Kan du se var ballongen är? Okej. Okay. För det kan inte jag. Är det en gul har vi där nere? Perfekt, då har vi en. Japp. Vi ska hitta 5 stycken ballonger. Och sen har vi en lite närmare vid... Exakt. Ja, också nära mobilen. Exakt. Vad är liksom sandstränder i Maldiverna kontra det här? Alltså detta, vi som är gamers ju. Alltså detta är ju, alltså, det är ju drömmen. Alltså. Men frågan är, vad har vi för plan? Ska vi springa? Jag tycker vi ska kubba hela vägen bort. Och sen jobbar vi oss hem. Då kör vi löpet, om det är så. Ja. Är du redo? Ja, jag är alltid redo. Jag kan dra upp, vet du. Nu flyger vi skålder. Nu kommer Amman upp här. Alltså. Kolla på de bicepsen. Alltså, det är det här snackar vi. Det händer inte. Det är jag och alla de som var med i vinter-OS. Känner du det? Ja, det är det här. Alla som är på skridskoåkning. Du är vår... Vad är det han? Van der Poel. Van der Poel, precis. Van der Poel. Nu åker vi. Så när du är redo så tar du första steget. 3, 2, 1. Så! Flyger vi skålder. Shit! Jäklar, men är du med eller? Ja, men jag är inte så snabb. Vet du vad danskar sprang fort? Ja, det är danskar springer. Vi har en halvdansk nästan, kan man säga. Oh, kolla. Oj, kaffe. Du behöver inte lite kaffe. Jo, kanske. Nej, vi struntar i det. Toast? Åh, mat. Ja. Jag vet inte, så trött jag är nu. Alltså, det var ju 100 meter där. Har du kollat, vi har lagt 100 meter nu här. Kör vi en skål! Just det. Tappar du byxorna eller? Var ballongen? Ja, men den hade väl ljuset, tror jag. Där har vi den! Där har vi den! Är jag? Jaha. Där alltså! Oj. GTA! Jag är dålig på... Jag vet vilken min favorit är, San Andreas. Den är god. Vet du vad som är bra med det? Det vi hittade på Xbox All Access. Det är det bästa. Alltså man smälter inombords på glädje. Vet vad? Mm. Vi måste löpa. Vi måste hitta rösta spelet. Exakt. Vi drar! Kom igen nu! Ska vi springa? Åker vi det? Ja, det gör vi. Det finns en glädje i att vinna tävlingen naturligtvis. Ja. Ja. Men alltså, så här, någonstans så kan man också glädjas av att umgås. Ja, men det är det viktigaste. Och ju mer tid vi spenderar i tävlandet idag, desto mer tid får du och jag hänga. Och jag ser ju en ballong. Ja, men... Jag säger det, genom att lugnt och metodiskt bara jobba sig fram så kommer man hitta spelen. Vad hittar man? Den hänger. Ja, det var en väldigt fin hatt. Jag vet inte om den är i botten här. Ja, men det ser lite kallt ut i huvudet, så det är bra. Det är en riktig pajk. Ja, det. Så då får du en sån här, Captain America. Ja, då tar jag Captain America. Ja, men... Du? Jaha! Vet du vad? Alltså, visst, du är ju lite backside-hockey. Nej, jag känner ju mig där. Alltså, NHL 21 som man hittar på Xbox All Access. Och det är ju dunderpris på det, så det lär ni ju skaffa på Inke Pinken. Men det här är ju... Ja, det är nog mitt första spel jag någonsin spelat. Det var NHL 2001. Då, när man tacklade motståndare så gjorde de bakåtvolt. Det är också sjukt att 98% av de som kollar inte ens var födda 2001. Vi är lite för gamla för vi detta. Vi är för gamla för det här. Men annars, hur känns det att vara... Alltså, många är ju alltid spelare, men som team manager i IFK Göteborg. Ja, men det är ju skönt, va? Alltså, så här, man får vara med på alla glada ögonblick och man får liksom uppleva vinster. Och... Ja, men precis. Men sen när laget förlorar, va, då kan man ju glida åt sidan och skylla på dem. Här har vi den ju. Men... Oh, kolla! Ja, men va? Va? Åh, nej! Nej, men ni får inte se en. Hallå, nu ska vi prata om det här. Det här... Nej, men det här har någonting. Alltså, så här, när man blir ett med sin maskin och får sitta en mörk kväll
Alltså liksom, du vet, ja, men du vet alltså, man har ju alltså så här, spröjsen på fönstren, det smattrar av liksom lite blött regn. Det är ofta blött, så du vet att det regnar. Ja, men det är ju underbart. Alltså, vi pratar alltså om Farming Simulator. Det är en upplevelse som är bra mycket bättre än både spa och all inclusive. Ja. Glöm all inclusive. Det, vi har det, all access. Vi har all access och vi har Farming Simulator. Det här är alltså ballong 4. Ja. Jag känner att min vinnarinstinkt börjar trigga in, men jag vill ändå vara snabbast. Åh. Nej. Det är det jag menar med att vi inte ska ha brott. Ja. För om vi tar det lugnt så kanske vi ikväll, du och jag, kan spela It Takes Two. Ja. Finns på Xbox. Hörde ni vad det heter? All Access. Va? Vad sa du? För er som är väldigt unga, det är alltså full tillgång på svenska. Oj, oj, oj. Och det är en ballong där också. Är det nu när jag tar på det här spelet som tiden avslutas? Ja, det är det. Men jag tänker såhär. Ja, jag sätter mig faktiskt. Såhär va. Du vet alltså, när man jobbar med e-sport så har man cash. Ja, det är precis. Så man kan använda skärmar ja. Som stol. Vi har all tid i världen, kan jag säga. Vad tror du, vi vinner? Ja. Jag tror också det faktiskt. 3, 2, 3. Ja, oh, det är så underbart. Minecraft. Vi vann. Vi vann tillsammans. Oavsett hur snabba vi var. Jag kan tänka mig dem där hemma vill veta vad min tid var. Har du koll på det eller hur? Ja, men jag ska höra. Vänta här. Jag hör någonting här i mitt öra. Ska vi se. Ja, de säger 12 minuter. Men det är bra. Jag tror det är värst rekord. Jag är snabbast kanske. Jag tror det är värst rekord. Nu går vi och betalar och spelar lite spel. Okej. Skål. Hej! Känner du inte igen honom? Under åren har han bara väckt ut. Alltså skägg är ju, det är ju mäktigt. Han är en sån youtuber jag sett innan. Alltså, jag vet möjligtvis inte. Avdankad youtuber. Ja. Du vet, så här, första generation som la alla kort i youtube-lådan och sen inte hade en framtid när de unga, friska grabbarna kom fram. Jag tror jag går nu. Det här behöver inte göras. Ah. Det behövs inte göras! Med Xbox All Access så funkar allt smärtfritt och... Den är inte här, men du får en konsol också för 284 spänn i månaden. Va? Ja, han sa det här innan. Han lägger mig ner. Lyssna. 284. Va? Nej, jag har hört du vass på NHL. Jag vill gärna. Vill du prova NHL? Ja, men jag vill. Vi lämnar den här och så kan vi spela nästa. Kom. Hej då. All right, frulle. Ja. Då har vi egentligen kommit till det vi skulle göra. Ja, men vi har ju det, va? Det var intressant i kassan, men nu ska vi pröva lite NHL. Alltså, man har ju... Jag har ju hundratals fina minnen från NHL. NHL 21. Xbox All Access. Ja, vi kör. Kör jag Western Mascot så blir det riktigt trolligt. Oj, ja. Och jag får en hemdags. Har du försäsongstränat? Ja, lite. Mm-hmm. Ett annat bra sätt att träna. MMA eller UFC-spel. Där kan man smattra. Jag för mig det finns Xbox All Access. Ja, men det gör det. Med, för att där är ju EA Play hos Xbox All Access. Exakt. Tommy Hawk. Det där är ditt gäng alltså? Nej, det är ditt gäng tror jag. Ja, det var mitt gäng. Åh! Eller? Jo. Eller? Vem är jag? Jag vet inte. Nu är vi lite... Jag är... Ja, du är han där. Ja. Jag vet inte vem som är mitt lag. Nu är jag här. Vi har fortfarande lite tränare på, men det är... Ja, det är okej. Det ska vi säga. Ja, det är också att de kör sina egna tröjor. Ja, precis. Det är... Nu flyger vi. Sharky. Schmack! Ah. Nej. Jo då. Hawk här. Han lägger bak den. Nej, jag försöker göra skottfint från FIFA. Skottfint från FIFA? Men... Nej, då Sharky har kvar den, Schmack! Du går förbi! Det här är sjukt faktiskt. Det är orimligt att du leder det här. Ja, det är så vackert. Eller jag vet inte om det är orimligt. Det var ju så vackert det där. Ett skott, ett mål. Ja, men du kan kvittera nu. Ja, nu är du. Oj, ett dolt skott. Jag kommer tackling i ryggen stenhårt. Nej, vad är det där för sneaky? Det är Blades. Ja, men du vet, det är som att man heter olika varje. Det är ju men, fantastiskt. Okej, nu ska vi se. Det är ju... Money Park ser ju, så att vi spelar ju något som man... Det vill säga att om du gör mål nu så kan du kvittera. Nej! Det hade ju varit drömmål. Ja, det där hade ju varit galet. Det där... Oj, där kommer han fyrt. Nej, men lägg av. Det är så vackert. Alltså, det är så vackert. 4-0. Det är så vackert. Kolla hur mycket det kostar. Eller lite det kostar. 204 kronor med mig. Kom igen. Tillbaka. Du får ju mycket 2-mot-1-lägen alltså. Ja, men det är det vi gillar. Nej. Där är han god. Där är Stinger. Är det matchen över där? Stinger. Han är bara sticker. Ja, det är matchen. 5-0. Frolle, hur känns det? Ja, men... Det här lite speglar hela min karriär som gamer. Alltid haft en dröm om att få vara e-sportproffs. Har alltid varit för dålig.
Nu får jag möta en rätt oduglig NHL-spelare och får ändå stryk med 5-0. Det visar hur långt ner i den här gaming-näringskedjan jag befinner mig. Men jag måste faktiskt vara lite ärlig. Jag har tränat en del. Du har det, ja. Jag har... Jag kunde inte skämma ut mig. Det är det. Du visste på förhand. Ja. Men vet du vad, Frölle? Ja, det vet jag inte. Tyvärr är det slut idag. Ja. Det roliga är över. Det roliga är över. Inte i Göteborg igen. Ja. Men vi har haft en fantastisk dag. Ja, det har vi verkligen. Och jag har haft tack väldigt kul. Tack så hjärtligt för att jag fick komma. Ja, du är mer än välkommen. Och jag hoppas vi kan ses igen snart. Du! Då säger jag farväl till dig och alla ni som har tittat. Detta var ett fint samarbete med Xbox All Access. Ja, du. Jag ska kicka in. Och det var allt för idag. Det var ett samarbete med Xbox All Access här i Elgiganten i Stockholm. Jag hoppas ni har njutit av detta. Så hoppas ni får en riktigt trevlig dag. Och glöm inte att köpa Xbox All Access så kan ni också piska era vänner med 5-0 igen.